Det är många instickare överallt. Okej. Okay. Vi får ha koll. Vad står det? Ja, men du kan väl säga någonting där? Ja. Jag ska berätta en grej. Som jag lärde mig för länge sedan, som ni säkert vet. Som jag lärde mig på YouTube en sen kväll. Att booby trap baklänges blir party boob. Det är chocken. Ja, så förlåt, det var egentligen det jag kom med. Det var det jag tänkte då när jag kom. Ja, förlåt. Okej, här spelar jag.